Välkommen då till den nya kampanjen. Och den heter någonting på arabiska som jag inte kan uttala. Så jag tänker inte försöka. Men grundhistorien i kampanjen är att under mitten av 70-talet så har Förenade Arabemiraten inte riktigt kommit någon vart med hela det här förenade grejen. Så de är bara ett gäng sheikdömen som ligger i förhandlingar om att bli en Förenad Arabemirat. Iran och Saudiarabien ligger lite i en dragkamp om att försöka locka över sheikdömena till varsin sida. Oman har redan huggit ut sin del uppe vid kusten. Och då är det alltså sheikdömena Abu Musa, sheikdömet Dubai, sheikdömet Shanghai och sheikdömet Abu Dhabi som slåss då om kontroll över området. Vi tillhör en panarabisk styrka som har skickats till Abu Dhabi för att visa lite arabisk enighet med de enda som i princip vill ha lite islamism i religionen, i regionen. Dubai är lite mer inställda mot Iran därför att de vill ha kontakter med västvärlden och handla och allt det där. Och Sharia är mer inställda mot oss på grund av religion och arabisk nationalism. Britterna har i princip bara stuckit och USA säger att hörde ni, det där får ni faktiskt reda ut själva. Så därför vaknade vi den här morgonen och insåg att Iran hade invaderat, vilket var mycket tråkigt för oss. Så dagens uppdrag kommer vara att vi flyger till Dubais hamn. Och om ni tittar i briefings så finns det där en karta på det område där i Maritime City som kommer att angripas. I det här området så finns det fartyg, det finns uppradade stridsvagnar, infanterifordon och motsvarande som ska nedkämpas. Vi förväntas inte slå till mot allt eller slå ut allt, utan vi ska bara helt enkelt bara slå ut så mycket som möjligt och göra livet surt för iranierna medan de håller på att lasta det ur. Till vår fördel så har de inte lastat ut något luftvärn ännu, eller i alla fall inget robotluftvärn. Dubais milis däremot har bemannat de gamla brittiska vapnen som skyddar hamnen, vilket är några luftvärnsartillerikanoner och några Boforskanoner. Så det är det luftvärn som finns förutom de kulsprutor som fordonen bär. För omladdning så finns det vägbas Dubai och vägbas Sharia som båda är nära nog och betydligt närmare än vår flygbas för att ladda om. Högre trafik gäller och rapportera in på guard när ni är på väg dit. Vi är klara, men då tycker jag att vi helt enkelt sätter igång. Jag rapporterar in att vi sitter iväg på guard. Och sen så när jag har gjort det så börjar jag skicka ut. Ansel 2, vi drar iväg mot målområdet. Ansel 2, tack så här nu. Vi kör en gruppstart, så ser vi hur det går. Det finns ingen navigationsdata inkluderad. Vi sitter i princip inga till planen, så ni får följa mig helt enkelt. Eller om ni kan vägen till Dubais hamn så. Sirius rullar.
Noterar. Jag kan se massor av fartyg i hamnen i alla fall. Iranierna verkar ha lastat av en hel del. Målen var lastbilar och grejer, va? Svar ja, fokusera på det de har lastat av snarare än det som de håller på att lasta av. Luftvärnet är igång, jag gasar och påbörjar anfall. Okej, anfall fritt. Jag tror jag ser en luftvärnstation där nere. Jag går in mot den. Du tror jag ett luftvärn. Kolla. Jag går in återigen mot luftvärnspositionen. Albatin hette den som vi startade från. Då återvänder jag dit. Gör som. Jag ska se sen under veckan varför det inte gick. Kan, är det någon idé för Colt att landa på vägbasen och ladda om? Ja, myggjätterna kräver inte ground power och det gör inte F-femmorna heller, så för de går det alldeles utmärkt att landa på vägbasen. Ja, LTF sticker från vägbasen nu. Spolar upp och drar på en gång. Vi har genomfört ett raketanfall mot hamnen och vi är också på väg mot vägbaksbär. Den där förbannade bron alltså, am I right, Sugar?
Albertin, Enfield, ekipage går in på final, bana 13. Och styr och lämnar vägbasen där. Så du går på attack till Dubai vägbas. Kudos, jag har lite mer automatkanoner i här. Så du i Winchester återvänder till Dubai vägbas. Det är för försöket, du behöver nog oroa dig lite. Kivitea, så ska jag taxa fram till regörningplatsen snabbare. Nej, jag har spoiler, så det här borde gå bra. Alltså vi har ju lyckats med landning från båda hållen och nu också start och landning samtidigt, så jag får säga att kunde ha verkligen nästa den här vägbasen. Om det nu bara funkade för alla våra flighter så. Uppad vatten till två anfaller också skeppen. Det är frågan är om det är värt risken att stanna mycket längre efter det här anfallet såklart. Kontrollit från Dubai Vibos.
vänster. Det tar för lång tid att flyga och ladda om vid Albertin och sen tillbaka hit igen. Ja, men precis. Och dessutom så lär ju de trafikvapnet vara på väg över viken akustik. Så vi vill nog inte samma process. Jag kan se till att, never mind, vi såg bara ut som det brann, det är ju okej. Det är en första raket att gå in med Aka. Glömde ladda om Akan. Hur du går tillbaka till huvudbasen. Alla callsigns, ni som är i luftrån och har ammunition, ett anfall till mot målet, sen ska ni hem till huvudbasen. Kort på ganska lång, kort lång signal med en då. Albertin trafiken, field 1, inbound bana 3-1, så bryter över banan alldeles strax. En till 1 med 4 skepp, bryt över banan, för bana 3-1. Nu har jag klarat aktiv bana och den är 7 för landning. Kult 1 för varje kvart. Kult 2 som nästan av reaktiv.